Igår kväll var vi så trötta. Alla somnade efter maten. Vi hamnade någonstans. Väldigt vackert här. Jag måste visa er en sak. Helt sjukt här. Älskar sånt. Titta bara utsikten. Helt otroligt. Jag la faktiskt ut en story på Instagram precis nyss. Så den här videon kommer ni se lite senare. Men sjukt vad vackert. Jag berättade för dem att jag har levt 15 år av mitt liv i en sån här område och tält och sånt där. Och hälften av mitt liv har jag levt i Sverige. Så det är helt sjukt att ha så stora. Så skickar jag. Ja. Så tror jag det är vackert med de här blommorna. Jag vet inte, de luktar ingenting. Men de är väldigt fina. De här heter skåfet tror jag. Väldigt, väldigt vackert. Helt otroligt. Jag äntligen återförenades med Ladi. Och drömmen. Så är det. Ska vi gå vidare till en annan stad? Korrega, hina katrega. Nemes sonra. Çek. Ha bakıyorsun. Hadi hadi okey. Bakıyor. Var rahat. Rahat. Şey ne var? Çoban, çoban. Çoban kovalanan. Çoban ne? Şimdi bu yer şu ne var? Hey. خوشا ورا هاي رها رها خانوم Ah.
برو برده کزی مارده گزنی مارده با کز ولا ترس نزاور نیم که چه زمان مارسه برده بیده او پیه پیشوک لخوان و آواسه ایله با چی بیا ها آوا خوری او چی جی پیازه آوا پاکو کدی چطا میگیز از اقنی تیرین ای کنی رو لب کاشو کرمه چی به هم تقنی این سورت آف گرین ساک من یا کان انت ادا صنت خالد وبقينا يدير بيرا ده رخنر ده اتم دندار فوري سما انت اتم بس انا عند الحب كانت ده تمام انت فرنسا هرا بلكيج ويا يدير رخنر سو وقت يا خيتر دي يا خيتر یار وارد وابد آن نگی نوا. سری که چپ شد. بیخ آره. با چی در دیری؟ سینه بیخم. دم. ویدیو دست هاریان. رو خوام کندیم من بس باش بانا بایی ترکی هست ترکی نیو خایده من رو خلوی تو خوال ریج بخوا با که خوال با چی خلوی تو با چی خلوی تو
بس خوش سجود هذا مني الله لو أمينه Vi har kommit ända dit, så har vi åkt så här, så här, så här, så här. Och så kom vi hit. Och vi har åkt traktor. Det är helt sjukt. Jag har aldrig varit med om något sånt. Nu ska vi göra chai. Nej, kasta inte på honom. Kasta inte på honom. Och bara räcka när jag har respekt på honom. Khalid. پیژوک او پیژوکه توانی بیشی بجین بخون مکا گریل دارن و احترن اکسا اکمان کنات این بفش سو نو گریل بیدن سهر گریل کمانت Thank you.